nu har det gått 4 veckor sedan operationen och jag är igång och tränar och lever mitt liv precis som vanligt. Jag tänker inte på det längre, utan för mig nu är det här ett helt naturligt tillstånd. När man vaknar på morgonen, det är fortfarande lite ovant att jag behöver inte gå in på badrummet första saken jag gör och stoppa i kontaktlinserna. Och det händer på kvällar att man letar och liksom börjar fundera på att man ska ta ut kontaktlinserna innan man inser att nej, men just det, jag har inga. Annars är det ingenting jag tänker på, för eftersom jag ser väldigt, väldigt bra och jag har aldrig problem med ögonen. Så det är någonting man tar för givet väldigt snabbt och vänjer sig vid. Operationen var väldigt, väldigt enkel, väldigt förvånansvärt smärtfri. Och sen var det ett par timmar på eftermiddag kvällen när man kände att det är någon som har varit inne och pillat mina ögon och de är lite arga. Men sen efter de 3 timmarna så gick det tillbaka till vanlig syn. Sen var det en vecka med lite torra ögon, utan inget märkvärdigt, utan jag har ju mer problem med mina kontaktlinser när jag simmar än vad jag hade med mina ögon efter operationen. Och nu är det en helt vanlig del av vardagen, så att säga, nu tänker jag inte på det längre. Jag är otroligt nöjd med det här beslutet. Det är nog något av det bästa jag gjort för att underlätta mitt liv. Och det är väldigt, väldigt lyxigt att slippa ha det här handikappet att du måste alltid ha någonting med dig. När det är ett så pass lätt ingrepp som det är och att man inte behöver försaka någonting i det vanliga livet, utan det vanliga livet fortsätter som vanligt runt omkring ingreppet. Det gör att definitivt, om man har chans att operera sig, ta den. Det gör livet så mycket lättare.